Idag ska ni följa med mig på ett testkörprov. Jag har haft körkort i 11 år. Men trots det så har David, en av Sveriges bästa trafiklärare, en del att säga till om min körning. Ni kommer bland annat få följa med på när jag råkar köra i fel fil, när jag kör en hal, skarp kurva och när jag gör den här vändningen. Vad tycker ni om den? Under körprovet så kommer David att kommentera. Strax kommer vi dessutom komma fram till en korsning där jag ombett Fabian att svänga till vänster. Och efter körprovet så kommer han ge mig mitt resultat, om jag är godkänd eller underkänd. Häng med! Hej Fabian och välkommen till Trafiko. Tack. Det här, du har ju bokat en testuppkörning. Så att innan vi sätter igång så skulle jag vilja fråga dina erfarenheter av bilkörning. Ja, jag har ju kört bil förut. Ja. Jag har faktum med körkort. Okej. Ja. Och jag är här nu för att refresha lite. Se vart jag ligger. Och du har rostat lite? Jag har rostat lite. Okej, ja, men det är bra. Ja. Så jag tycker det känns nyttigt att liksom testa igen och se lite vart man ligger på skalan. Ja, men det är jättebra. Fler borde tänka som du. Ja, vad bra. Absolut, ja. Det är bra. Ja. Så att det är mina erfarenheter. Och jag har ju då, så som sagt, så har jag har ju kört motorvägar, jag har kört cirkulationsplatser och parkeringar. Och, men det finns säkert saker som kan förbättras. Är de tillräckliga? Jag vet inte. Vi ska se. Ja. Vi ska se. Precis. Och jag tänker utifrån vad du berättar så ska ju du ska ju köra självständigt så mycket som möjligt. Jag är ju här för att hjälpa dig, men du ska köra, bara ta det lugnt. Och känner du att någonting känns tokigt så sitt inte och tänk på det utan fortsätt resan framåt. Och jag säger i god tid, du kommer följa skyltar mot mål. Jag säger i god tid om du ska till vänster eller höger. Och är jag tyst så är det bara att köra rakt fram. Okej. Och så kanske jag under resans gång kommer be dig göra någon manöver också eventuellt. Och som sagt, häng inte upp det på om något skulle kännas tokigt utan fortsätt kör. Och sen också lite hur du vill ha bilen, om du vill ha tyst i bilen, berättande körningen, om du vill prata om ditt och datt, du har lite musik i bakgrunden så går det också bra. Det är du som bestämmer, det är din körning. Ska jag säga det där nu eller? Ja, du kan säga det. Men alltså, jag tycker om att snacka lite. Vi kan försöka snacka om det inte är för mycket som händer. Berättande körning kommer jag nog göra lite av. Antingen nervositet, ovana. Who knows? Okej. Du behöver inte vara nervös. Det är lugnt. Så att, lite så då. Så, men radion kan vi behålla av. Och sen om vi pratar om du känner att du blir störd eller liksom att du inte, då bara säger du till att jag måste fokusera på uppgiften och sådär. Så det är lugnt. Det är du som styr snacket eller inte snacket. Okej. Och sen om det är någon nu, du har inte kört den här bilen tidigare, så är det någonting kring bilen du funderar över så ställ frågan innan vi kör iväg. Och du ställer in det som ska ställas in och när du är klar med det då börjar vi köra. Okej. Ja, det är en manuell här och jag kör ju mest automat. Jag har ju manuellt körkort, men det var ett tag sedan så att det kanske blir lite ryckigt. Det är en farhåga. Så att, men annars så tycker jag det känns ändå ganska, det ser bekant ut. Så vi märker nog vid start om det är någonting som skulle vara lite oklart. Så att jag ställer in körställningen. Börjar där. Jajamensan. Får vi se hur det vi tar oss vidare sen. Ja. Det ser bra ut. Och det är väl det, ja. Om jag står på bältet här. Så, nu skulle jag vara redo. Vad bra, då ska vi börja med att köra härifrån. Du ska faktiskt ta första höger här. Så vi börjar med höger första. Och sen följer du bara mina direktiv. Jag säger till i god tid. Yes. Bra. Nu ska Fabian köra iväg på sin testuppkörning och det första jag kommer titta på när han ska lämna vägkanten det är att han tittar ordentligt åt vänster och ger tecken när det är fritt och kör iväg. Och det är precis det han gör. Han tittar och blinkar och kör iväg.
Nu närmar sig Fabian en korsning och ska svänga till höger, och det jag tittar på då det är att Fabian tittar ordentligt åt höger, att det är hinderfritt och att det ger tecken innan han kör in i själva korsningen. Korsning vänster. Och här ska då Fabian köra till vänster in på en cykelgata, och det är ju väjningsplikt med en extra uppmärksamhet då på cyklisterna på den gatan. Och här ser jag också att Fabian har extra koll på just cyklisterna, att han anpassar sin hastighet och tittar ordentligt åt vänster och höger och efter cyklister, och givetvis också efter bilister. Uppe vid korsning med trafiksignal, vänster igen. Och nu kommer vi fram till en korsning. Vi ska fortsätta rakt fram på resan, men här gäller det att man har extra uppmärksamhet på gångtrafikanter. Nu närmar vi oss en korsning. Om man då tittar på skylten upp till höger, den talar ju om för föraren att de anslutande vägarna från både vänster och höger, de har antingen stopp eller väjningsplikt. I det här fallet är det väjningsplikt. Och det betyder ju inte att du bara ska köra på, utan du måste vara uppmärksam på att folk kan missa att det är väjningsplikt. Och det betyder inte heller att det är huvudled, utan det finns korsningar som har väjningsplikt utan att det är huvudled. Och här gör ju Fabian också helt rätt. Han anpassar hastigheten efter situationen och kan titta noga så att inte det kommer något annat fordon som faktiskt missar väjningspliktsskylten. Nu närmar sig Fabian en korsning med trafiksignal. Den har blivit ombedd då att köra till vänster. Och redan i ett tidigt skede, som här på filmen, så börjar Fabian då planera inför eventuellt att det blir rött ljus eller om det fortfarande är grönt. Målet är att du ska stanna mjukt och fint om det slår om till rött, och samtidigt om det är grönt att du tar då vänstersväng i det här fallet mjukt och fint, så att du även hinner titta ut i korsningen. Även om det är grönt så kan det betyda att det kan komma ett utryckningsfordon eller att faktiskt att någon kör mot rött. Så det fråntar dig inte ansvaret att titta ut i korsningen så du vet vad som händer. Nu får du målet att köra till Lidingö. Lidingö ska vi till. Ja. Här närmar sig Fabian en parkerad bil, den röda bilen till höger. Och det jag reagerar på då är det att Fabian inte anpassar sin hastighet utifrån om någon skulle öppna bildörren. Samt att han borde ha lite mer säkerhetsutrymme med sin egen bil och den parkerade röda bilen. Jo, varför då? Därför att det kan ju vara en föraren sitter inne i den röda bilen och inte tänker sig för att öppna dörren. Likväl som det kan vara något, till exempel ett barn som går ut mellan de parkerade bilarna eller framför den röda bilen. Så här är det säkerhetsutrymmet och hastighetsanpassningen som borde vara lite bättre.
Fabian har fått sitt mål och kan anpassa sin hastighet och tittar ordentligt på skyltar. Så han hamnar då bilen under pilen dit du ska fara. Men han missar att på höger fil är inte en vanlig fil, det är en bussfil. Och den skylten missar tyvärr Fabian, så att han lägger sig i bussfilen utan att reagera på att det faktiskt är en bussfil och kör vidare. Och det är inte okej. Det går att ta rakt fram och höger till Lidingö. Här är bara höger. Pilen var höger. Ja, okej. Här blir Fabian tveksam till var han ska åka någonstans. Han har ju fått målet Lidingö. Och det han tror är att Lidingö är både rakt fram och till höger. Men i det här fallet så är det endast till höger. För man ska tänka sig att pilen höger visar Lidingö-målet. Och då är det höger till höger vi ska. Så att det gäller att tro på det man ser. Nu när Fabian svänger höger in mot Lidingö så tittar jag lite extra på att han uppmärksammar att det faktiskt blir en ny hastighetsbegränsning. Och till höger kan man se att hastighetsbegränsningen blir 50 km i timmen. Här märker jag också att Fabian har uppmärksammat hastighetsskylten och håller den som sig bör. Så vi fortsätter, det är Lidingö som är liksom målet nu. Mm-hmm. Men nästa mål blir lokalt mål Älvvik. Älvvik. Okej. Fabian såg ju hastighetsbegränsningsskylten 50, det är jättebra. Men det jag reagerar på nu är att lite längre fram blir hastighetsbegränsningen 70 km i timmen. Och det jag reagerar på är att Fabian börjar öka hastigheten upp mot 60-65 innan 70-skylten. Så att man får alltså inte öka hastigheten förrän man har passerat den nya högre hastighetsskylten. Och det jag kollar på här nu är att den filen som Fabian befinner sig i kommer att upphöra. Så att han kommer bli tvungen att lägga sig i vänster fil. Och det ser Fabian jättebra och byter fil då från den högra till den vänstra filen. Hur går det med din körning? Du kan alltid boka in en körlektion med gratis upphämtning eller boka in en sån här testkörprov som du just nu kollar på om du vill förbereda dig lite extra inför uppkörningen. Du kan göra det på trafiko.se eller i Trafiko-appen. Nu kör vi vidare klippet. Det jag tittar på lite extra i den här situationen är att nu har ju Fabian ett fordon framför sig på motorvägen. Och det du har uppmärksammat är att Fabian håller ett bra säkerhetsavstånd till det framförvarande fordonet och inte ligger för nära. Så först Lidingö och sen lokala mål. Du fortsätter bara, precis, du bara fortsätter mot Lidingö. Ja. Men du ska börja leta efter lokalt mål Älvvik. Just det. Ja. Nu kör vi in i ytterligare en tunnel och strax efter tunneln så kommer det komma en påfart uppåt från höger. Och då tittar jag lite extra då så att Fabian har koll på eller tittar om det kommer trafik då på påfartsrampen. För där är ju meningen att vi ska samarbeta med varandra. Så där kollar jag lite extra att Fabian tittar då om det kommer ett fordon från höger. Bestämma om man ska ha solglasögon på eller inte. Nej, verkligen. Jag känner det också. Ja. Det är bara att härda i honom. Ja. Så är jag som kör. Precis. Ja, kanske jag redan får undersökt den. Ja. Nej, men det här blir bra. Så är skönt. Ryggen mot solen. Mm. Det är trevligt med sol, men i bilkörning kan det vara... Fabian har ju fått målet att köra till lokalt mål till Älvvik
Så här börjar jag nu titta på att nu kommer snart skylten till Elfrick och jag börjar se nu om Fabian uppmärksammar och inte missar skylten och planerar i god tid och både att titta ordentligt, filbytet blir till på korrekt sätt och att han hastighetsanpassar efter situationen. Efter alla dessa år så måste du träffa någon på trafik och som tar dig till Lidingö så du får uppleva det. Det är ditt livs resa är du ute på. Ja. Så det är helt fantastiskt. Ja. Det här är någonting du kan berätta sen för släkt och vänner. Ja. Det är perfekt. Fabian har sett målet och han planerar i god tid att byta fil. Men det jag reagerar på är att han ger tecken innan han faktiskt tittar att det är fritt i den högra filen. Och rutinen säger att vi alltid ska titta innan vi blinkar. Blicken, pilen, filen. Titta först, ge tecken och sen gör du själva filbytet. Här kommer Fabian fram till en skarp kurva där hastighetsbegränsningen är 60, vilket också Fabian reagerar på att det kanske är lite för hög fart just i den kurvan. Och ja, han håller lite väl hög fart i kurvan. Den är väldigt skarp och där ska man också lägga till att nu har vi lite vinterväglag idag när den här filmen gjordes. Så att man får också tänka på det att det kan vara halt. Ja. Strax på vänster sida är det en bensinmack. Okay. Efter bensinmacken är det en korsning. Där kör du vänster. Okay. Efter bensinmacken vänster. Ja. Fabian har ju fått som mål att svänga till vänster efter bensinmacken som vi just passerade på filmen. Och det jag tittar nu är att Fabian tittar bakåt, att han kollar om vi har fordon bakom oss. Tittar åt vänster, att det inte är någonting där. Och anpassar sin hastighet på ett bra sätt så att han tar den här vänsterkurvan på ett säkert och mjukt sätt. Murrigt. Ja. Här skulle man bo, eller inte kanske. Ja. Nu har ju Fabian då kört in ett villaområde där hastighetsbegränsningen är 30. Men här tittar jag på om Fabian anpassar hastigheten utifrån rådande omständigheter. Det vill säga att det är trånga gator, det är kurvigt och det kan hända lite av varje. Det kan vara barn som springer ut, mötande trafik och så vidare. Så jag kollar att Fabian faktiskt anpassar hastigheten efter den situationen vi befinner oss just nu. Så med andra ord vad du ska tänka på att hastighetsbegränsningen, vad som står på skylten, det är en sak. Du får köra max 30 i det här fallet. Men du måste också ha åtanke på den aktuella situationen så man får anpassa hastigheten efter den. Det verkar trevligt. Ja, det är fint på Lidingö. Ja. Verkligen. Ja. Ja, precis, miljöförändringar. Nu närmar vi oss en korsning där Fabian ska ta till vänster och det är väldigt dålig sikt, så det jag kollar nu är att Fabian anpassar sin hastighet utifrån sikten och han stannar upp och tittar ordentligt och det är bra. Genomgående. Okej. Oj, det är inte grovt. Oj.
60. Nu ska ju Fabian då till vänster i den här korsningen med väjningsplikt. Och det jag tittar på lite extra nu, det är att Fabian planerar sin körning så han får ner hastigheten så pass bra så att han hinner titta ordentligt vänster och höger, vilket han gör. Men du ska planera så att du helst inte behöver stanna alls om du inte måste. Så målet är att vi ska hålla bilen rullandes även om vi måste gå ner på ettans växel. Så alltså titta ordentligt så att du undviker att stanna om du inte måste. Det här är en golfbana. Vad säger man? Skidspår nu. Ja, lite snö. Det kan jag ta. Då tänker jag så här att det är ett litet backkrön framför oss. Efter backkrönet hittar du någonstans att vända. Vi ska åka tillbaks. Så någonstans att vända och sen fara tillbaks. Okej. Så någonstans här är bara? Ja, du hittar bara en möjlighet att vända. Nu ska ju då Fabian vända på en lämplig plats och då kör vi nu på en mindre landsväg. Och då tittar jag såklart på att Fabian vänder på en plats där det är lämpligt ur säkerheten framförallt. Nu kör han in på vändplatsen och här tycker jag Fabian kunde kört in lite långsammare, kanske till och med stannat upp för att se sina möjligheter, alltså läsa situationen och se vad kan jag göra här och sen lösa den. Så här kanske han hade kunnat vänta, kanske till och med gjort en utsväng utan att behöva backa om möjligt. Men annars är vändningen bra. Bromsen är väldigt effektiva. Ja, verkligen. Verkligen. Det gör de. Det här stativet åker fram och tillbaks. Den här, Gör den det? Ja, den åker har du gjort det och... hela tiden eller? Ja, och när jag har bromsat lite hårdare så det blir lite att man får se mitt knä här. Ja. Så att det får vara lärdom till nästa gång. Kanske skulle ta av med den här byxan och visa med enorma benmuskler. Fram till sommar då? Du får ta, ja, precis, då blir det kortbyxor. Ja, verkligen. Det kommer jag Då kommer jag sitta och spänna mina benmuskler stenhårt. Okej, gatans slut, vägens slut, vänster. Vägens slut, vänster. Okej. Vänster här då. Det kommer att bli solbränd under den här resan. Ja, alltså I wish. Och sen kör du bara för den här vägen tills den här vägen tar slut. Och i den korsningen vänster. Så vägens slut vänster. Nu kör vi på en relativt rak väg genom ett villaområde där hastighetsbegränsningen är 40. Och här tittar jag då lite extra på att Fabian tittar vad som händer vid sidan av vägen. Har lite koll och är nyfiken. Strax kommer vi dessutom komma fram till en korsning där jag ombett Fabian att svänga till vänster.
Så där tittar jag också på hur han anpassar sin hastighet inför den här kommande korsningen där det är väjningsplikt. Så hur han planerar körningen fram mot korsningen helt enkelt. Nästa mål lokalt igen, Grönsta. Grönsta. Grönsta? Jajamensan. Vad fan är Grönsta? Jag har bett Fabian köra mot Grönsta. Och det som händer nu lite längre fram, där är en korsning med trafiksignal. Där det finns olika mål. Där Fabian blir tveksam till var Grönsta är, så att han blir lite förvirrad och kan inte riktigt bestämma sig vilken fil han ska välja. Men det som är viktigt att tänka är att nu står inte Grönsta på någon av skyltarna. Och då ska man tänka att så länge du inte ser en skylt med målet, fortsätt rakt fram. Va? Är det här är det hitåt? Nej, Där kan du säga ingenting. Nej, säg ingenting. Jag löser det. I'm quiet. Nu är vi igen i ett villaområde och här tittar jag lite på Fabians uppmärksamhet, att hur han kommer göra den här situationen. För till höger går vägen och rakt fram då är det en återvändsgata och Fabian kör in på återvändsgatan. Och har vi inget syfte att köra in i något ärende och så vidare, så finns det ingen anledning till att köra in på en återvändsgata. Och här ber jag då Fabian vända bilen på en lämplig plats. Och han hittar en lämplig plats. Men återigen så borde han sett sina möjligheter bättre och kanske kunna göra, även här i fallet så kunde han göra en U-sväng, vilket hade varit ännu bättre än den vändningen han gör. Så läs situationen och lös den. Och sen här hittar vi någonstans att vända och köra tillbaks. Mycket snö va? Ja, här har jag gått i målen som inte Midnattsloppet, Lidingöloppet. Jaha. Du har men det ser ut att vara snökanoner där borta, eller? Är det bra? Ja, det är väl kanske för skidspåren då möjligtvis. Ja. Det är inte så mycket att åka slalom, tänker jag. Nej. Och sen när vi kommer tillbaka då, så tar du till vänster. Alltså där uppe. Nästa korsning vänster. Jag tror att det är målgången för Lidingöloppet. Okay. Eller har varit i alla fall. Och som sagt vänster. Vägen slut? Nej, här. Alltså ja, korsning. Okay. Vänster, ja. Yes.
Och sen fortsätt bara till gatans slut. Höger där. Gatans slut, höger. Vi kör vänster in i korsningen. Fabian börjar köra upp för en backe. Och när backen är uppe på toppen av backen så kommer en väg från höger, snett nedåt höger. Och där reagerar jag på att Fabian kör lite fort. För att det är en back och vi ser att det kommer en cyklist där det är väldigt hög fart. Den kommer här nu till höger. Kanske inte hade hunnit stanna då och det är högerregeln som gäller. Så tänk på det, att titta framåt och försöka läsa situationen. Jobba med bred blick. Vi närmar oss en parkerad bil och där tittar jag också klart på att Fabian då anpassar hastigheten utifrån den parkerade bilen och tar det försiktigt, kör förbi. Och så vidare tittar jag på att här är ju då en del korsningar med högerregeln bland annat. Att Fabian också där tittar då in i korsningarna så att han har koll på om det kommer en bil från höger och givetvis även trafik från vänster. Så man har kontroll på läget helt enkelt. Lite längre fram var en bil som svängde. Där, i samma korsning skulle du till höger också. Ja. Nu kommer vi fram till en korsning där Fabian satt till höger. Och det är en korsning med stopplikt. Och det jag tittar på här, det är ju såklart att Fabian verkligen stannar helt vid stopplikten och inte rullar en millimeter. Och också att han stannar vid rätt ställe. Så att han inte stannar vid skylten utan där den vita linjen är. Man kör fram till vita linjen. Och ser man ingen vit linje, då kör man fram så man syns och så man ser ut i korsningen. Stoppskylten är oftast indragen långt före korsningen. Och Fabian, han stannar på rätt ställe framme vid den vita linjen, uppmärksammar trafiken från vänster och höger och har även koll på bilen som är på andra sidan korsningen som kör iväg. Och sen cirkulationsplats. Eller vi kör till Grönsta. Grönsta. Snart på vänster sida är det ett parkeringsplatsområde. Kör in där och parkera. Nu har jag bett Fabian köra in då till vänster på parkeringsplatsområdet. Och det jag reagerar lite på att Fabian kommer in lite fort kanske och han borde gå ner på ettans växel precis innan han kör in på parkeringsområdet. Så tänk på det att på parkeringsområden, bensinmackar, parkeringsgarage och liknande situationer, använd ettans växel och kör väldigt långsamt.
Var som helst? Var som helst, du bara tar en parkeringsplats någonstans. Ja. Var som helst. Här tycker jag att jag står bra. Ja. Då kan du stänga av motorn. Här har Fabian parkerat och det jag tittar på då, det är såklart att han gör en säker parkering. Och han valde då att välja en ledig parkeringsruta där han sen kan köra ut. Så han valde inte till exempel att parkera bakom en bil eller framför en bil så han måste backa ut från parkeringen. Utan han gjorde det lätt för sig så han enkelt kan bara köra ut när han ska köra iväg. Ja då Fabian, då är den här uppkörningsrundan den är klar nu och jag undrar lite, hur tycker du att det känns? Det har känts okej, tycker jag. Ja. Det har varit lite upp och ner. Inte mycket, mest tycker jag det har gått ganska smooth. Ja, men det finns vissa saker som jag kommit på mig själv att jag gör. Var det något specifikt du tänkte på som du... Så ibland kan jag det var någon gång jag inte blinkade ut från vägkanten stanna, tror jag. Det var någon gång jag kanske rattfattningen kanske inte alltid där. Ibland kanske diskar den lite. Just det, ja. Och så lite har jag kände jag precis. Ja. Och sen var den här inbromsningen borta. Men det kanske ändå man kan... Den var inte helt fel ändå. Det gick ju. Ja. Klar så? Det tror jag är klart. Ja, men då börjar jag med inbromsningen först då, i och med att det var det sista du sa. Att, ja, visst, man ska bromsa mjukt. Och du har ju inte bromsat du och jag flyger fram med instrumentpanelen varje gång. Utan det är ibland som du kanske har varit lite hård på bromsen. Och det är ju, den här bilen har ju väldigt bra bromsar. Ibland nästan lite väl effektiva om man inte är van. Så att det tycker inte jag är någon stor grej. Visst, okej. Lite hårda bromsar ibland, men det är inte någon stor grej. Om vi börjar då från scratch in i stan, att där tycker jag det gick bra. Och tills vi skulle åka mot Lidingö, då valde du att ligga och köra i bussfil. Jaså? Du låg och körde i en bussfil där. Så att det var ju inte så bra förstås. Var det liksom, var det innan den här rondellaktiga? Ja, innan vi skulle, där du frågade mig, jag kanske, just det, Lidingö både rakt fram och till höger. Ja. Och där var ju en pil som talade om att Lidingö var till höger. Ja. Och det var innan den skylten som du låg och körde hela den filen från, är det en bussfil? Efter den här svängen. Ja, komma in i bussfilen. Ja, då valde du att lägga det i bussfilen. Så att det var väl inte så bra förstås. Det var inte så bra, nej. Så det är ju tyvärr, det är ett skäl till en kuggning. Ja. Det är så att tyvärr, så är det. Ja. Sen körde du vidare och du körde genom tunneln. Det var bra. Planering där du såg i tid att det var alltså att den högra filen gick in, då är den vänster och du tittade och blinkade. Och sen fick du målet Älvvik. Ja. Och du hittar målet och lite fort i kurvan där. Du vet när du har farten där. Att du reagerar själv på 60 här. Att du borde sänkt farten lite där. Lite mer. Ja, lite mer va. För att dessutom en dag som denna då det faktiskt kan vara halt. Så lite fartsänkning där. Och sen rullar du vidare. Efter bensinmacken körde in där bra. Och sen fortsatte vi. Och frid och fröjd tills vi kom då där du skulle vända bilen. Jag bad dig, vi kör mot Trolldalen. Ja. Trolldalen. Ja. Då jag bad ju dig vända. Ja, just det. Ja, precis. Och du vände runt där, men där tänkte du kunde ta det lite lugnare så att du hade haft kanske sett om det fanns en annan möjlighet att vända. På kanske ett bättre sätt. Kanske tidigare, till och med nu. Nej, inte tidigare. Vändningsplatsen tycker jag var jättebra. Ja, okay. Men där om du hade tagit lite lugnare när du körde in på själva parkeringsplatsen, att du kanske hade sett att men här kan jag faktiskt göra en U-sväng. Så rullar vi vidare och ut på då mot Grönsta. Och där var det ju tveksam. Där var helt plötsligt blev det två filer. En vänsterfil och en rakt framfil. Och då hände det en del att du liksom lite... mellan filerna där, du visste inte vad Grönsta. Nej, verkligen. Och så var det en väldigt hård inbroms för att det blev rött ljus. Så där var ju planeringen inte bra nog. Nej. Och så körde vi in då mot Grönsta. Bra där. Och sen kom vi fram
Och det var det lite jag hintade om när vi stannade. Att det var en skylt som talade om någonting där du körde rakt fram. Det var en återvändsgata. Ja. Och det är lite onödigt att in på en återvändsgata om man inte har ett ärende. Nej, precis. Ja. Så att just det med avsökningen, varför ska jag köra in på en återvändsgata? Det är den alltså. Ja. Är du med på vad jag menar? Ja, precis. Vi kom till återvändsgata. Ja, och då var det vända. Ja, så att, jag tänkte, men vad var tanken då? Du skulle fortsätta till höger. Att vi har ingen anledning att köra på en återvändsgata om inte vi har något ärende. Nej, just det, för sen vänder vi där och så kommer vi upp och kör till vänster. Ja, precis. Ja. Och sen då när du kört vänster, lite snabbt faktiskt, vid ett villaområde. Och då var det en korsning där som det var som du körde upp för en backe. Och så kom det, vad kan man säga, snett från höger kom det också en annan backe. Och där lite att du kanske borde sänkt fart och tittat lite för om det kommer en cyklist i full fart till exempel. Är du med på vilken situation? Jag tror det. Vi kan köra den vägen tillbaka sen. Okej. Och sen rullar du vidare och kom fram och sen stoppplikten och tillbaka där vi är nu. Ja, just det. That's the story. Precis. Och sen var det en situation också, du ska tänka på att du låg lite nära, faktiskt, det glömde jag säga. Väldigt nära en parkering. Innan vi kom fram där, i början av resan så var det bilar parkerade och du körde ganska fort nära en parkerad bil. Ja, i stan. Att du tänkte på att hålla ut lite. Så att ifall att någon skulle öppna bildörren eller någon går ut framför bilen med ett barn till exempel. Sant. Men du har ju körkort redan. Så jag har ju körkort, då vet jag liksom ändå att den här kan jag ta med mig. Ja, men ta med min körning för framöver. Kolla bussfiler. Ja, lämpligen och tro på att köra rakt fram om du inte ser någon skylt. Och kör aldrig mer till Grönstad. Kör aldrig mer till Grönstad, precis. Välj och kör vidare mot Älvsvik istället. Det är jättefint där ute vid Älvsvik, så det tycker jag är bättre. Ja, men vad bra. Så att om hade inte haft körkort hade du sagt då att då hade jag inte godkänt. Då hade inte jag godkänt. Ja, då hade jag ju sagt att du tyvärr icke godkänd. Så du bör söka upp ta kontakt med en trafikskola så ni får träna på de här situationerna som du, och kanske får mer mil i ryggen. Att du får mer körvana, att du känner dig bekväm och liksom det här med avsökning, planering och att du inte tvekar. Att jag tänkte Grönstad situationen och sen att vi ser skyltar exempelvis att det är inte något stort misstag att köra in på en återvändsgränd i och för sig, men varför ska vi? Det blir ju extra miljötänket också att du förlänger resan om man nu ser det rent krasst. Så är det. Ja, då har ni fått se mig göra testkörprov efter 11 år med körkort. Och ingenting undgår ju Sveriges bästa trafiklärare. David hade en del att säga om min körning. Och han tycker då att jag ska pröva lite mer mil i ryggen inför min uppkörning. Om du känner dig osäker inför uppkörningen så kan du boka in en körlektion med gratis upphämtning. Eller ett sånt här testkörprov i Trafiko-appen eller på trafiko.se. Lycka till med körkortet. Vi ses i nästa video.